Julen ska räddas till varje pris. Följ med julens hjältar på äventyr i soprummet och deras kamp mot sopmaskinen, den stora tuggan. En vansinnesmaskin som hämtar sopor från soprum. Det är det riktiga slutet. Jag haft det så bra genom åren vi fick. Så vackert. Jag är hund och jag hör julen till. Alltså är jag en julhund. Alla dofter, alla färger, alla minnen vi har. Nu när slutet. Ibland kan det vara jobbigt med en vuxen i huset. När Albert längtar efter en goa julafton vill Herbert åka till fjällen. Hur ska det gå? Julen som står för dörren, men det är ju samma sak det. Nej. Det ska vara ännu mera snö. Det ska vara en insnöad julkalender. Vad får jag alltid från... Det har hänt en hel del märkliga saker här, ska du veta. Du, ska vi skrämma de andra också? Familjen Olsson drömmer om en vit jul på landet. På Greveholm får de möta livslevande spöken. Men slottet ruvar på större hemligheter. Allt har en naturlig förklaring. Det kanske bara var en liten mus som ville bygga en staty. Ja, så där sitter ni och väntar på julen. Men här ombord händer det märkliga saker. Ophelia och Finemon är på väg till Sverige för att fira jul hos farmor. Under båtfärden lär de sig skillnaden mellan sjömansmöss och dieselrottor. Dieselrottor och sjömansmöss. Det luktar avlopp, för det dyker i kloakorna hela dagarna. Ja, just det. Ursäkta herrn, ni har möjligtvis inte sett till två små kölsvin. Eller förlåt, jag menar två små barn. Det finns många platser i skogen man går förbi utan att upptäcka. På vissa bor det små, små varelser med stora öron och lång svans. De flesta är snälla, men det finns undantag. Glitter och guld, men ingen godis. Spö, spö, spö! Ge mig frö, frö, frö! Du ska ha för mycket pengar, glitter och guld. Därför har jag stoppat hela säcken full med pärlor och paljetter. Hela säcken full. På Åsgränd i Uppsala bor ett gäng busiga katter. En dag får Måns, Maja och Trisse sällskap. En ödmjuk katt utan svans. Hans namn är Pelle. Nej! Den är borta. Jag heter Maja. Jag vet. Jag tänker ställa mig i dörren ikväll. Och se till att han inte kommer in. Och så ska vi känna strömming. Känna strömming? Gud! Den natten kunde Pelle inte sova. Hur skulle han kunna göra det? Allt han kunde tänka på var ju den där Maja. Maja. Panvision presenterar världens bästa julkalendrar i en oförglömlig serie. Börja samla dem på DVD eller VHS redan idag.